Göteborg bygger kulvertar till Östra sjukhuset, nya barnsjukhuset. Vi har köpt en Hitachi 350 Clamshell, 25 meter djup. Här använder vi Hitachis 350 Clamshell som vi gör djupvakter med. Det är en väldigt bekväm och trevlig maskin att köra. Jag tycker fördelen med den här typen av maskin är att det är väldigt bra sikt från hytten. Hytten är väldigt tyst och bekväm och vi kan arbeta säkert. Vi står och ser över kanten. Vi köpte Hitachi för kvaliteten och för att de har ett färdigt koncept från fabriken.